crossbow-hugg i blocken. Nej, jag hade ju kunnat få en kill om ingen stål. Fan, skjuter han ifrån? Där! Han måste skjuta ifrån... byggnaderna, eller? Ja, jag tror han skjuter ifrån huset öst. Ja, jag är med öst var det, men jag vet inte riktigt vilken. Jag tror han träffade min stigpadda tre gånger. Ja, sköt han dig? Ja. Nej, nu jävlar. Ja, nu jävlar. Nej, jag är igång. Jag är på väg. För att jag var två skor. Hur långt är ett fuckboy fan eller så? Ja, nej, här vet jag. Jag vet inte varför. Ofta han var där. Han dog direkt, så det är lugnt. Jag har en quiver om du ska. Nej, han här har lite bättre grejer. Kan inte jag få låta han här? Nej! Wow! Marcus dog, Sebbe. Hur fan dog du? Be om du... Där, i fönstret. Jag är knockad. Jag är död, alltså. Jag vet inte vad som händer. Jag har knockad i alla fall. Ja, rösta honom då. Inte han i fönstret, utan det är någon vid mig. Åh, oh, bakom. Jakob. Helvete. Bak för Jakob, kom han. Ja, han pushar mig. Han kommer med en skjuta. Tack. Dundermuffin. Kommer rensa mig. Kommer rensa mig. Varför lever du? Ja. Vad i helvete fick jag? Han pushar Jakobs kropp igen. Här framme vid kanten. Tre kills. Rusha. Ja, det är lugnt, det är lugnt. Du och jag måste äta en kryck. Man bara förbi den jävla. Där framme har vi folk, vi kan döda. Ja. Ser en vid bilen. Jag ser inte ens bilen. Rakt västerut. Ja, det är borta. Sätter han. Knockad. Fint. Sätter en till kul i. Där har vi en till. Han hoppar in i bilen. Det är två där. En är träffad. Jag måste ladda om. Ja. Ja, där har vi han. Jag fick han. Yep. Instant. Vi tar bilen och flyr vidare. Vill du rota dem eller ska skita i? Fan, jag hade velat ta 8 gånger och ljuddämpare kanske. Ja, vi går och rotar dem. Ja. Skott efter mig. Okej, vi skiter i det. Ja. Det är dåliga kommer på, eller? Inte de brickar sig. Ja. Det skottar upp. Ja. Där har vi en bil. Vi dör av. Knocka en. Döda. De kan vi låta. Ja. Det var fortfarande skotten här. Ja, nej, du var inte där. Ja. Han satt precis framför mig. Ja, du fick honom som döda mig. Det var lite synd. Jag hade gött om meds. Varför i helvete sitter snubben på 50 jävla bandage? What? Jag lutar mig, jag hade mycket energidrycker och penkillers och skit. Jajamän. Level 3 vässade jag också om utan skadan. Han är död, jag hade ett med såhär full heals skit.
klarar man 13 energidrycker. Fy fan. Ja, jag sålde typ 50 000 medkits också. Ja, jag har 60 kan jag tror fan jag är nöjd med mig alltså. Ja, men jag kommer inte behöva. Så ja, blot har du för att klara det här spelet i alla fall. Nu är det ju bara frågan om man har skills. Jo, men fan, du har ju vunnit för. Ska nog fan klara av det. Jag däremot har aldrig varit i sånt one-on-one-läge. Tyvärr. Det är bara 14 kvar. Nej, men jag tänkte pusha high. Du har en bra cykel. Ta mig upp till toppen. Yes. Peppa snappen, jag ser sin visa. Vem har aldrig det? Här har jag varit jävligt försiktig om jag var du. Fan, jag är inte rädd. Jag är skiträdd. Nej. Jag säger det nog inte så jävla mycket folk. Du, kolla höger igen. Där var en buske jävel. Det var den jag kollade på. Ja. Ja. Frågan är om inte det bästa är att gå ner här. Nej, det blir ett jävla helvete om cirkeln kommer utanför gropen. Ja. Finns det ingenstans att springa eller? Nej. Jag tror jag håller mig här uppe den första cirkeln. Ja, eller om du går in i huset där borta som du siktar på först och bara gömmer dig där inne så låter du dem döda varann. Ja. Om du vill vara feg vill säga. Tror jag hellre sitter ute faktiskt. Oh, det är... Jag hatar att fastna i byggnaden. Ja, jag tittar och bara ligger här så ingen ser ut om att du är. Jag är en buske. Yes. En sten är det faktiskt. Borde komma folk där nere. Ja, vad är det som är på andra hållet? Ja, du har bra cirkel. Den kommer hamna i gropen så du kan springa ner om du vill. Ja, det är fan frågan om jag ska göra det alltså. Ja. Ja, jag röstar för att du väntar och kollar om alla springer ner först. Men du sitter ju i cirkeln så. Mm. Bara så jävla öppen där. Ja. Det borde vara fler nu som står och kollar runt den här jävlen egentligen. Jajamän, där är det någon. Det var han. Där har vi en i alla fall. Mm. Men va? Fan kan det inte ha blivit nackad? Så. Det var jag. Spolar sitter vid det trädet då. Det blir ingenting med den saken. Nej. Nu börjar jag bli nervös. Vad har du för 14 dagar då? Där har du, där har du. Fan, det är close. Har du läst hur du steppade? Kom igen, visa dig. De dödade hans mate som du dödade. Jag har skott därifrån han insta dog. Cirkeln kommer nu. Ja, den här snubben är ju helt jävla kul. Ja.
springer han inte. Han tog han. Var är han? Fan, jag fokuserar för mycket på han. Mm. Där uppe har vi folk. Där, där och där. Ja, jag visar inte vart du är eller. Åh, ja. Oh, han är inne. Kanske vet vart jag. Ja. Jag tror han vet det. Fan, är han som sitter och hivar? Sicken jävla miss. Det är fan vad han sitter och kastar. What? Jävlar på den snubben. Jag tror att han som du kollade efter, han dog nog utanför placerna, tror jag. Så ja. Fint. Han smöjt var till vänster, tror jag. Ja. Ja, där var han. Nej, det var en buskjävel. De är ju fucker utav cirkeln där. Mm. Då kommer du inte något ställe att springa till cover förrän du hoppar ner. Men bakom bilen där borta kan du köra. Ja, jag tror jag ska göra det rakt ditåt bara. Cirkeln är på väg nu. Jep. Låt mig va? Mhm. Ja, nu skjuter han. Det är från kullen. Glöm att din jävel. Det är från kullen. Ja. Han är lite innanför. Är han innanför? Nej, ja, det är han fan med. Och cirkeln är där. Ja, men det är ju... Jag tror du kan smaka honom faktiskt. De ska kolla. Så försvinner han då. Han blir dödad av en SKS. Smokes. Var det en jävel som sköt därifrån? Ja. Ta en ny penk eller när vi slut. Japp. Yep. Du ser uppe på kullan. Ja. Börde han. Så ett jävla staket här. Mm. Det måste finnas där, där på den. Fan sitter han. Ja, du ser han. Mitt. Oj, wow, jävla. Åh, vad jävla bullshit! Ja. Nu. Ja, den kan jag glömma. Glöm inte honom som är rätt fram där till höger. Mm. Alltså, på den sidan. Behöver dags att bara springa. Cirkeln kommer. Cirkeln kommer. Japp. Kom igen. Nej. Fuck, du kommer dö av cirkeln, tror jag. Nära fan, jag har det. Men det går så jävla fort nu. Ja, men kul. Nej. Fan. Vad tråkigt. Ah.